Tja! Idag tänkte jag snacka om att göra gös i foliepaket och grilla. Många kanske tycker att, vadå, stödjer ju inte catch and release. Jo, absolut. Jag tar upp en gös och någon abborre ett par gånger per år. Det är lugnt. Jag fick en gös och min kompis Arvid fick en annan gös som han gav till mig. Så att vi har två gösar som vi ska tillaga. Jag har redan förberett ett foliepaket och jag tänkte filma när jag gör det andra. Och det här är ju en av mina favoriträtter. Så häng med så får ni se hur jag gör. Jag har fångat en gös här som jag nu ska göra ett grillfoliepaket. Och då är det ju rimligt att det är aluminiumfolie eller då grillfolie som man ska använda. Tar en hyfsad bit, något sånt där. Det är bra. Så tar vi och så. Jag har fixat en bit aluminiumfolie till gösen. Den blev lite sned, men skitsamma. Jag ska ta gösen. Men först så ska jag ta lite smör. Skär upp några små bitar. Ber ut dem på folien lite grann. Så. Vi tar två bitar. Det är bra. Eller. Det får slinka med en halv till. Då har vi lite smör. Det här kommer ju inte ligga nödvändigtvis i botten sen när vi tillagar fisken. Utan det kommer ju blanda sig. Men det är bra att ha som grund. Då tar vi gösen. Fin gösfilé. Lukta på den. Lukta fräscht. Lukta en fräsch fisk. Och inte luktar illa på något vis. Då är det bara att köra. Lägger ut den. Och viktigt att jag har tvättat händerna. Det är viktigt. För man vill inte slarva med hygienen. När man lagar mat. Och framförallt inte fisk tycker jag. Så. Ligger gösen på smöret. Jag har fått vika in den lite grann. För den här foliebiten var aningen för liten. Men det här kommer funka bra. Nu ska vi ta och krydda den här gösen med lite goda kryddor. Något som är viktigt att tänka på när man lagar fisk är salt. Fisk behöver salt för varför behöver den salt? Man ska salta rikligt på fisk. Man saltar nästan alltid för lite. Då har vi vårt lilla foliepaket. Vi har faktiskt två foliepaket till och med. Nu är det bara att slänga de här på grillen. Så har vi en riktigt god middag framför oss. Nu ska jag lägga foliepaketen på grillen. Och grilla dem ett par minuter per sida. Nu ska jag vända paketen. Och här gäller att man är försiktig. Man vill inte sticka hål på paketet så att det rinner ut saft. Så man får vara försiktig och försöka vända dem här. Så, där bort ett av paketen. Ska vi se.
Mm, luktar gott. Du ska ju smaka på den. Väldigt gott. Ganska enkelt recept, men supergott.